God eftermiddag. God morgon, hur var det? Välkomna till föreläsning nummer två av oss. Nummer två, kursen. Idag så ska vi prata om transaktioner och det är del ett, för det kommer att bli en föreläsning till så här, nästa vecka om transaktioner. Vad är då transaktion? Ja, som lite repetition från grundkursen. Det första man tänker på när man säger transaktion, det kanske är banktransaktioner, att man ska överföra pengar. Till exempel att Kalle här vill ge 50 kronor till sin kompis Lotta. Och tänker man sig det hela då som någon form av bank med en databas, så har vi kanske en tabell som heter konton. Och varje konto har ett nummer som är nyckel och sen beloppet, hur mycket pengar man har på kontot. Och om vi antar att Kalles konto har nummer 17, så kanske Kalle har 160 kronor till att börja med. Och om Lottas konto heter 4711, så har Lotta kanske 170 kronor. Och vi ska flytta över pengar från Kalle till Lotta här. Och med SQL så blir det någonting i den här stilen, att vi skriver update konton, set belopp lika med, vi skulle ju dra bort 50 kronor från Kalle, så jag skriver belopp minus 50, och så talade vi om att det var rad 17 det gällde, så jag skriver where nummer är lika med 17. Och sen behövs det en update-sats till. För att lägga till 50 kronor. Sätt belopp är lika med belopp plus 50. Där nummer var lika med 4711. Ja, och det den kommer göra är att dra bort 50 där så det blir 110 och lägga till 50 där så det blir 220. Och man inser ju att de här två SQL-kommandorna, de hör ihop. För vad händer om vi får ett strömavbrott mitt i här? Vi har hunnit göra den första ändringen i databasen. Vi har dragit bort 50 kronor så att nu har Kalle bara 110 kronor kvar. Och där gick strömmen. Ja, när systemet kommer igång igen, om man tittar i databasen, ja, då har Kalle 110 kronor, Lotta har 170, och går man sen och tittar i kassavalvet i banken hur mycket pengar som verkligen finns där, om vi antar att det funkar på det viset, så stämmer det inte att det är 280, vilket är summan här, utan summan är ju 50 kronor mer. Så de där 50 kronorna försvann upp luften någonstans. Och det är ju förstås för att gör man en sån här transaktion, flytta pengar från ett konto till ett annat, ja, då ska det ju vara så att alltihopa körs. Eller ingenting. Och i SQL så kan man bygga ihop det här till en transaktion. Jag kan skriva, beroende på vilken databas hanterar det, så ska man skriva antingen start transaction eller begin transaction. Och sen görs ändringarna i databasen och sen skriver man, när man är klar, commit. Commit är ju engelska för now I'm committed to something, jag har bestämt mig för någonting, eller det här som gäller. Alternativt, om man ångrar sig, så kan man skriva rollback. Det betyder ta bort alla ändringar. Det är så att säga undo på allting som man har gjort ända sedan transaktionen startade. Men i bägge fallen så betyder det då att antingen så ska alltihopa göras eller också ingenting. Om man inte skriver start transaction, då brukar det gå så att SQL har det man kallar autocommit. Så att varje SQL-kommando, till exempel det här update-kommandot,
Det blir en egen transaktion. När vi nu har gjort en transaktion av de här två, eller ja, hur många SQL-kommandon man nu har, ja, då vill man att databashanteraren ska se till att alltihopa körs. Och inte bara det, eller alltihopa eller ingenting. Vi har något som vi kallar ACID-transaktioner. Där varje bokstav i ACID står för en egenskap då som de här transaktionerna ska ha. Och som man vill att databashanteraren automatiskt ska fixa åt oss. När jag har sagt start transaction och commit. Och kommer ni ihåg vad ACID står för? A1 står för atomicitet. Och det är just det där med odelbarhet. Antingen ska hela transaktionen köras, eller också ingenting. Så vi ska aldrig få den här situationen att bara en av ändringarna görs och 50 kronor försvann. C står för consistency preserving. Alltså på svenska ungefär konsistensbevarande. Om databasen var okej i den betydelsen att den inte hade några inre motsägelser från början, så ska den inte ha det efter transaktion. Och när man pratar om motsägelser då i databassammanhang, vad man menar är integritetsvillkor. Ni vet att man har integritetsvillkor, till exempel nyckelvillkor, primärnycklar och annat som man har sagt ska vara unikt. Ja, det ska vara unikt. Inga dubbletter. Referensintegritet, om jag har sagt att någonting är foreign key. Att Kalle jobbar på avdelning 8. Ja, då ska det också finnas en avdelning 8 i avdelningstabellen. Sådana saker, sådana integritetsvillkor ska databashanteraren kolla. Allra senast när man kör commit och sånt. Man inte har gjort några ändringar som bryter mot integritetsvillkor. Sen har vi I för isolation eller isolering. Att om flera transaktioner jobbar samtidigt i databasen. Det kan vara flera olika användare som sitter. Det kan vara en användare som kör flera program. Eller det kan till och med vara flera trådar i samma program. Men olika transaktioner som har olika sådana här sammanhörande följder av SQL-kommandon. Ja, om de jobbar samtidigt i databasen som gör ändringar, då kan det bli konstiga problem att de skriver över varandras ändringar och sånt. Och det vill man att databashanteraren ska hindra. Sen har vi D som står för durability. Eller på svenska hållbarhet. Det finns ett annat ord, persistens, eller persistence på engelska. Som betyder ungefär samma sak. Men persistens betyder att databasen ska finnas kvar. Även om man stänger av strömmen eller avslutar programmet eller så. Det vill säga att den ska normalt lagras på disk. Durability, hållbarhet för transaktioner. Det gäller att när man har kört en transaktion och gjort commit. Då ska ändringarna finnas kvar i databasen. Även om strömmen går precis efteråt. Och helst också ifall disken kraschar precis efteråt. Ändringarna ska inte försvinna. För går jag in på banken med min spargris, ger dem mina 47 kronor, eller vad jag har i spargrisen. Och så slår de in det på datorn och tar pengar och lägger i sin kassavalv. Och så går jag ut från banken och strömmer över. Ja, då vill ju inte jag att mina 47 kronor ska försvinna ur bankens data. Utan de ska finnas kvar för evigt. Det är då egenskaperna, ACID, som vi vill att databashanteraren automatiskt ska fixa åt oss. Jag säger start transaction och commit och då ska det där gälla. Och det vi ska titta på nu då, det är hur bär sig databashanteraren åt för att klara av det. Och om vi börjar med, som kanske är lättast då, som vi ska prata minst om. Det är C där, consistency preserving, att kolla integritetsvillkor. Ja, den får helt enkelt kolla integritetsvillkor. Exakt hur man gör det på ett effektivt sätt så att det inte blir löjligt långsamt och så. Det är en hel vetenskap bara det. Men
Jag tänker inte prata så mycket om det, utan vi får helt enkelt tänka oss att data och sortera, kollar alla integritetsreport, kollar att det inte finns dubbletter och nycklar, kollar att referensattribut får en key som refererar någonstans, att det verkligen finns någonting för dem att referera till, och så vidare. Det är lite olika när det görs. Det brukar vara så att de kollas direkt när man gör ändringar. Och när man sen kommer till att skriva commit, då är de flesta saker redan kollade. Okej. Okay. Sen ska vi prata om atomicitet och hållbarhet. Isolering sparar vi, för att det är ett ganska stort område det här, att hindra transaktioner från att krocka med varandra på dumma sätt. Men vi ska börja med atomicitet och hållbarhet. Och då ska vi prata om loggfilen. Jag skriver atomicitet och hållbarhet, det vill säga A1 och D i ASCII. Och loggfilen. Jag vet att en loggbok på en båt, då skriver man upp allting som händer. Sådana saker. Loggfilen är samma sak. Möjligen med den skillnaden att man skriver i loggfilen först, innan man gör någonting. Vi säger write ahead logging, alltså logga först. Och det man loggar, ja, det är de ändringar man gör i databasen. Om vi nu har vår bankdatabas här, där Kalle skulle ge bort pengar till Lotta. Och vad var det man gjorde? Jo, man drog bort 50 därifrån och la till 50 där, så att det blir sådär. Ja, vad kommer loggfilen att innehålla? Jo, vi börjar ju med start transaction, så att transaktionen startas, och då skriver vi det på loggfilen. Och i loggfilen skriver vi transaktion nummer 417 startar. Sen gjorde vi den här, eller skulle vi göra den här ändringen. Det är egentligen bättre att jag backar tillbaka ändringarna här, för att vi ska ju skriva i loggfilen först och i databasen sen. Så att låt mig ångra mig här och gå tillbaka till hur det såg ut från början. Nu ska jag dra bort de där 50 kronorna där. Och då börjar jag med att skriva i loggfilen. Och jag talar om vilken transaktion det är som gör ändringen. För att ifall jag har flera samtidiga transaktioner, då måste jag kunna skilja på vilka ändringar som vilken transaktion har gjort. Transaktion nummer 417 ändrar i tabellen som heter konton då. Från, och då var det väl så att om jag bläddrar tillbaka till hur verkligen tabellen såg ut här, så stod det 17 110 och 47 11 170. Så att om vi tar med hela raden här, till 17 110. Sådär. Det vill säga, jag talar om vilken transaktion det var, så att jag vet vilken ändring i loggfilen som har samman med vilken transaktion. Och notera nu att jag har med både det gamla och det nya värdet. Det nya värdet behöver jag ifall jag av någon anledning behöver göra om den här ändringen. Och det gamla värdet behöver jag förstås ifall jag ska rulla tillbaka någon ändring med rollback. Och sen när jag skrivit i loggfilen, då får jag ändra i databasen.
databasen. Jag får inte börja med att ändra databasen, för börjar jag ändra databasen och sen strömmen går precis efteråt. Ja, då har jag inget sätt att veta vad det är i databasen som har ändrats. Utan jag måste ha det på loggfilen så att jag kan kolla att det där är ändrat. Nu får vi göra ändringen. 110. Sen ska vi göra en ändring till. Vi ska ändra 170 här. Så att då får jag skriva en notering i loggfilen till. Transaktion nummer 417 ändrar i tabellen konton från och i tabellen hade vi 4711 som nummer då. Och så står det 170. Och då ändrar jag det till 4711 220. Och nu är det ju kanske inte så att det kommer att vara textrader på loggfilen. Det behöver inte vara exakt det här formatet att man tar en rad i taget och skriver. Men på något vis måste jag ange vilka ändringar jag ska göra i databasen. Och jag måste alltid göra det innan jag faktiskt ändrar. Så. Och så gör vi en. Och sen när man skriver commit, ja, då skriver vi commit på loggfilen också så att det syns i loggfilen att transaktionen är klar och committad. Jag skriver transaktion 417, committad. Och har man flera andra samtidiga transaktioner som håller på att köra, ja, då kommer de också ha lite rader ihopblandat med det här. Ja, det här med atomicitet och hållbarhet. Hur har vi nytta av loggfilen för att upprätthålla det? Ja, låt oss tänka oss att transaktionen avbryts mitt i. Det kan vara strömavbrott, men det kan vara andra saker också. Att även om databashanterare och de operativsystem de kör på brukar vara väldigt stabila så kan det hända att det kraschar. Det kan ju vara så att användaren skriver rollback eller klickar på avbryt om man nu jobbar via ett fönstersystem som inte sitter och skriver SQL för hand. Och ibland så händer det också att databashanteraren av olika skäl måste avbryta en transaktion. Till exempel att den kör kontroller och integritetsvillkor i slutet och upptäcker att nej, nu bryter mot integritetsvillkor. Så att det kan avbrytas. Och till exempel skulle det kunna bli ett avbrott där. Vad händer då för någonting? Strömmen går. Och sen så småningom så kommer systemet igång. Strömmen kommer tillbaka. Vi startar datorn. Då har man något som man kallar recovery. Eller återstart. Eller återhämtning. Ordet betyder egentligen återhämtning, men vi säger återstart här. Vad innebär det då? Jo, när systemet kommer igång, ja, då har vi till att börja med själva databasen. Materialiserad databas kan man. Alltså det är vad som faktiskt finns där fysiskt på disken. Och om det hade varit så där att strömmen gick här, då ser det förmodligen ut så här i databasen, att jag hade gjort den första ändringen, men inte den andra. Så att den materialiserade databasen som finns på disken innehåller nu den här halvfärdiga transaktionen som jag gjort. Och förstås så har vi loggfilen också. Och vi inser ju direkt att ja, vad databashanteraren kommer att göra under återstarten här, det är att ta bort de ändringar som man har gjort. Och då är det ju tur att vi har skrivit allting i loggfilen. Vi ser på transaktion 417, för att strömmen gick här. Så att det som finns i loggfilen, det är bara de här två raderna. Inte de här, för de har vi aldrig skrivit.
Ja, transaktion nummer 417 har startat. Transaktion 417 har gjort en ändring. Men det står inte commit någonstans. Så det här är inte en committad transaktion. Den är okommittad. Den blev aldrig klar. Så i och med att vi har hittat en okommittad transaktion. Vad gör vi då? Jo, gå igenom loggfilen. Och alla ändringar som den har gjort gör vi undo på. Alltså ändra tillbaka alla ändringar. Gör undo på alla ändringar, ändra tillbaka alla ändringar. Och ja, då ser vi ju här att 17 till 160 ändrade det 17 till 110. Ja, då skriver vi tillbaka det gamla värdet. 160. Så, klart. Och på det viset så blev det då en atomär transaktion. I och med att vi ändrade tillbaka de andra som gjorts. Vad händer om strömmen istället går här? Efter att vi har skrivit commit på loggfilen. Ja, än en gång så går vi igenom loggfilen. Vi ser att en transaktion nummer 417 har startats. Men den här gången så hittar vi att det står commit på loggfilen. Och då är transaktionen committad. Och det är det som är definitionen på vad en committad transaktion är. Till exempel förut när jag sa att hållbarhet. När man väl har committat transaktionen, ja, då får den aldrig försvinna. Och det är alltså att det står, om jag öppnar hårddisken och kollar här, ja, om det står commit här för den transaktionen, ja, då är det commit. Det är det som är definitionen på commit. Och i det här fallet så är det commit. Vad behöver jag göra då för någonting? Ja, det är ju lätt att tro att jag inte behöver göra någonting, för jag har redan ändrat i data också. Men, tänk på att när man skriver på disken, om ni har jobbat med programmering eller så, så bara för att man har sagt åt operativsystemet att hör du, ta och skriv det här datat på disken, så är det inte säkert att det faktiskt har hamnat på disken. Det finns buffrar i olika nivåer, där både programspråket man jobbar i och sen dessutom operativsystemet. Ibland väntar man att skriva saker. Så att det inte verkligen fysiskt hamnar på de här magnetiserade grejerna på disken. Det kan ta ett litet tag. Ni vet att skriver man till ett USB-minne så måste man kanske vänta ett tag innan man drar ut det. Trots att det ser ut som att man har sparat allting och klar. Och då kan det vara så att, om jag backar tillbaka till vad vi gjorde här, att bara vissa av de här ändringarna faktiskt har gjorts. Jag kanske hann med och få ut det här på disken så att det står 110. Men den ändringen gjordes inte. Den hann aldrig komma ut på disken. Ja, därför så går vi igen en gång igenom loggfilen. För en committad transaktion. Jag skriver gå igenom loggfilen och gör om alla ändringar. Och i det här fallet så ser vi att ja, 17 till 110, ja, då skriver vi det en gång till. Nummer 4711. Det blir 220 och då skriver vi det. Och nu då, ja, nu så har ändringarna verkligen hamnat i datorn också. Okej. Det vill säga, en del av ändringarna kommer man kanske göra flera gånger. Och därför så ska
de saker man skriver i loggfilen, de ändringar man gör, de ska vara det man kallar idénpotenta. Vad betyder då det för någonting? Jo, idénpotent betyder att man kan göra ändringen flera gånger och det blir samma resultat. Det vill säga, skriv 110, inte dra bort 50 kronor. För hade det stått dra bort 50 kronor gjorde det två gånger, hade man dra bort 100 kronor. Så ändringarna som står i loggfilen ska vara idénpotenta. Och då har vi då sett hur man åstadkommer dels atomicitet, att antingen alla ändringar eller inga ändringar, och även den här hållbarheten, för att om jag nu inte hade fått alla ändringar skrivna i databasen när systemet kraschade likningen, ja, då hade jag ju gjort dem på nytt nu under återstartsprocessen enligt loggfil. Så att då har vi hållbarhet för alla ändringar som transaktioner. Jag kan ju säga så här också. Vad händer om strömmen går där? Som en fråga till er nu. Om jag får strömavbrott där. Jag har gjort alla ändringar med transaktion. Vad kommer att hända nu i återstarten? Den här var fortfarande okommit. Ja. Det står ju inte commit i loggfilen. Så att det här är en okommittad transaktion. Så den kommer att rullas tillbaka. Om man nu gillar sådana här tillståndsgrafer så kan man rita upp transaktionens tillståndsgraf. Att vi börjar genom form av startläge. Och sen startar man transaktion. Jag skriver skapa och starta, för att innan man har kört igång den så finns transaktionen. Men vi startar den och då är transaktionen aktiv. Den är ett aktivt tillstånd. Och medan transaktionen är aktiv, då håller vi på och läser och skriver i databasen. Så att oavsett om man läser i databasen eller skriver i databasen så kommer man hela tiden tillbaka till samma tillstånd, det aktiva tillståndet. Och sen när man så småningom tröttnar på det, ja, då kan man göra en av två saker. Antingen commit eller rollback. Att jag skriver commit-kommandot eller rollback-kommandot. Eller uppkopplingen kopplas ner och det blir antingen autocommit eller autorollback. Ja. Om vi tänker oss rollback-alternativet först, då är det inte så att pang, vi är klara, utan nu kommer vi till rollback-processen kan vi kalla det. Och vad är det vi ska göra där för någonting? Jo, då ska vi ta bort alla ändringar vi gjort. Så att alla skrivningar vi gjort i databasen måste vi nu göra undo på. Det vill säga, jag skriver tillbaka de gamla värdena, snurr, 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 tills jag är klar med det. Och när jag är klar med alla de tillbakaändringarna, ja, då är jag klar. Och transaktionen befinner sig nu i ett sluttillstånd, den är misslyckad. Om man gör commit istället, ja, då kommer vi till commit-processen.
Det är inte heller färdigt bara för att vi kommer dit, utan nu behöver systemet ibland göra en del kontroller. Ibland ska man kolla här om det har blivit några konstiga krockar med andra transaktioner. Ibland ska man kolla integritetsvillkor, så att det gör man här. Och då kan man antingen göra alla kontroller och upptäcka att det gick bra eller att det inte gick bra. Och gick det inte bra, det är något integritetsvillkor som bryts. Ja, då måste vi hoppa dit istället till rollback-processen. Om fel har upptäckts. Och då får man börja göra undo på allt som man har gjort. Och sen så är man klar och har misslyckats. Däremot, om allting gick bra, ja, då ska vi göra klart committen. Ni kommer ihåg att definitionen var commit på commit var att det står commit i loggfilen. Så vi skriver commit i loggfilen. Och då är transaktionen färdig och committad. Och vill man ha ett sluttillstånd till då så kan man ju ha det där. Transaktionen är avslutad här. Notera nu att normalt är det så att alla ändringar görs direkt i databasen. Det är inte så att här någonstans så skriver man på filen i databasen och ändringarna har man hållit i minnet till dess. För att det kan ju till exempel vara så att det är väldigt många ändringar man har gjort som inte får plats i minnet. Utan man ändrar i själva databasen. Och visade sig att man inte skulle ha gjort ändringen, ja, då får man ändra tillbaka på det här viset. Och det här, sen när, om systemet kraschar och systemet ska göra återstart, recovery, ja, då får man ju titta på vilket tillstånd befann sig den här transaktionen i när den avbröts. Var den committad? Ja, då var den committad. Var det något annat tillstånd? Ja, då ska den kanske rullas tillbaka. Så. En annan sak som jag vill ta upp är att den här loggfilen, där ska man ju skriva alla ändringar som görs. Och har man en databas som används mycket så kan det bli väldigt många noteringar i loggfilen. Säg att vi nollställer loggfilen på morgonen och sen sätter vi igång och kör. Ja, framåt lunch så kan det vara rätt mycket noteringar i loggfilen om ändringar som vi har gjort. Och om då strömmen går och vi ska köra alltihopa på nytt, vi ska liksom gå tillbaka till början av loggfilen, gå igenom allting. Då kan det ta ganska lång tid. Och hade den jobbat hela förmiddagen för fullt, då är risken att recovery-processen kommer att ta lika lång tid. Så hela eftermiddagen kommer att gå åt och starta datan. Så att därför skriver man ibland checkpoints i loggfilen. Även det här är det sånt som databashanteraren gärna ska göra helt automatiskt. Vad är en checkpoint? Ja, först så kör vi klart alla pågående transaktioner. Så att de antingen committas eller rullas tillbaka. Och medan vi gör det här så startar vi inga nya. För att målet är att vi inte ska ha några pågående transaktioner. Sen ser vi till att de här buffertarna som jag pratade om, som gör att saker kanske inte har hamnat ute på disken som de ska, de tömmer, eller flushar som man säger på engelska. Flushar buffertarna. Tvinga fram skrivningar till disken så att det är klart. Och sen skriver vi i loggfilen. Checkpoints.
vet man att när det står checkpoint i loggfilen, då är allting klart fram till den. Och det underlättar ju återstartsprocessen här, för att om jag har en lång loggfil, då behöver jag bara börja läsa från slutet tills jag hittar att det står checkpoint. Allt ovanför går ju klart, men från precis efter checkpointen, det måste man köra. För att de transaktionerna inte säkert kan klara och utflusha dem. Okej? Okay. Så då kan man ha ett antal checkpoints i loggfilen, men det är den sista som spelar. Det här har ju nackdelen då att man kan inte starta några nya transaktioner. Så att även om transaktioner inte ska vara långa och hålla på i minuter och timmar utan bara sekunder, så det blir i alla fall kanske några sekunder, eller om man har långa transaktioner ännu längre tid, som databasen ser ut att stå still. Det går inte att göra några nya transaktioner. Ja, det kan vara lite dumt. Och då finns det något som heter fuzzy checkpoints, eller oskarpa checkpoints. Vad det innebär är att, jo, man tillåter att man kör starta nya transaktioner. Men sen håller man reda på i loggfilen vilka transaktioner är det som är kvar och avsluta och flusha ut. Och då blir det alltså en checkpoint som är på lite olika ställen i loggfilen för de olika transaktionerna. Jag vet att på det här stället i loggfilen så är alla transaktioner klara utom nummer 7 och 19. Och sen lite senare, nu är 7 klar, nu är 19 klar. Ja, då kan man börja köra därifrån, förutom just 7 och 19 som man måste köra från där de börjar. Och då kan man få lite bättre prestanda, för att mycket med databashantering handlar just om prestanda. För att här sitter vi ju med väldigt stora datamängder, många användare. Och det är inte så bra om systemet, SJs biljettbokning eller Amazons webbplats för att sälja böcker, om de står still. Inte ens en minut ska de stå still. Okay. Vi har checkpoints, eller kontrollpunkter kanske det heter på svenska, på loggfilen. Vi ska prata om en annan sak, mer det här med hållbarheten, durability. Vi sa ju att transaktioner ska, de ändringar de har gjort i databasen, när man har committat dem, ska aldrig försvinna. Men sen tänker vi oss, här har vi hårddisken och så gick den sönder på det här viset. Ja, vi ska föreställa en trasig hårddisk där. Vad innebär det? Jo, då har vi ju plötsligt den här materialiserade databasen som jag pratar om. De data som faktiskt finns på disken. Vi har ju plötsligt ingen materialiserad databas, för den har gått sönder. Hur hanterar man det där? Ja, hur hanterar man att hårddisken går sönder i andra sammanhang? Hemma. Hur hanterar jag ett hårddisk går sönder hemma? Hoppas att den inte går sönder. Ja, precis. Man tar backup. Det är det som är idé. Databasen är typiskt stor. Det är mycket data. Och det kan vara lite besvärligt att hålla på och ta backup på den under dagen hela tiden. Och har man sån tur att systemet står stilla på natten, eller i alla fall att man har vissa tider på dygnet där det inte jobbar fullt så hårt, då kan man ta backup, låt oss säga, på natten. Då har jag ju, om jag blir av med disken, då har jag ändå en backup som gällde i morse. Och installerar jag om den, så ja, då har jag databasen tillbaka, som den såg ut i morse. Men allt jobb jag har gjort under dagen, alla transaktioner under dagen, de är ju inte med. Men vi har en loggfil.
Så att om jag tar loggfilen och förutom den här backupen så går jag igenom alla ändringar som jag gjort sedan i morse. De står ju på loggfilen. Så då kan jag göra dem och ja, då har ju inga transaktioner försvunnit. Ja, detta förstås under förutsättning att loggfilen inte låg på samma disk. För då är vi av här. Så vi får förutsätta att loggfilen är på en annan disk. Och det vill man förresten ändå göra. Varför vill man ha loggfilen på en annan disk? Jo, det är ju det här med prestanda igen. Loggfilen innebär ju att varje ändring som vi gör i databasen måste vi göra på ett ställe till, nämligen i loggfilen. Så ligger både databasen och loggfilen på samma disk. Ja, då blir det så att den disken får jobba dubbelt så mycket. Varje gång vi gör en ändring så ska vi skriva på två ställen på disken. Om man har en annan disk, ja, typiskt är det ju så att det är diskarna som är långsamma. Och jag kan skriva ganska samtidigt på två diskar. Och då får man upp prestandan. Alternativt, ifall man nu har dem på samma disk, så loggfilen är normalt mycket mindre än själva databasen. Så då kan man kanske göra backup på loggfilen ofta. Men huvudprincipen är i alla fall att man ska ha loggfilen på något vis. Och om man har den så kan man köra loggfilen på backupen. Och då får man tillbaka databasen som den såg ut när disken gick sönder. Trots att disken är. Okej, då tar vi rast.